Ja, Rebecka, det blev förlust tyvärr i andra matchen här mot Japan. Kommentar så här direkt efteråt. Alltså, det är alltid tråkigt att förlora, men vi spelade upp oss i matchen och täppte till riktigt bra. Släppte en i halva, i andra menar jag. Mm. Och det är såklart tråkigt att förlora en match, men Japan är ett väldigt bra lag och ja, vi kunde mer, men vi kan inte göra så mycket mer än vad vi gjorde liksom. Så att det är bara att ladda om till imorgon och slå Australien. Du kom in en bit in i första halvlek. Jag tyckte att energinivån höjdes lite då. Var det någonting du ville bidra med när du kom in sådär? Jo, men absolut. Det är klart att man ser ju och tänker, vad kan man göra bättre och så. Och det är klart att man vill göra det man kan bidra med själv. Och det var i det här fallet energin, och då pratade vi om det och försökte. Och det verkar som att det lyckades, så det var ju bra. Ja, men då hoppas vi på ännu mer energi i morgondagens match mot Australien då. Absolut. Tack så mycket. Tack.